Hej och välkomna till Edits vårdcentral. Jag heter Hedda och jag ska vara din läkare idag. Jag tänkte bara höra vad problemet är. Vi kanske ska börja med att sätta på rocken. Nu ska vi se. Hur fan namnet? Och hur upplever du att ditt mående är ditt allmänna välmående? Ja. Jag förstår. Så. Då ska vi se. Allt kommer bli bra. Jag kommer ta hand om dig idag. Nej, men det där var ingenting att oroa sig över. Det är helt normalt. Ska jag se vad du har för temperatur. Gapa stort och säg ah.
Lite övernormalt. Men ingenting att oroa sig för. Då ska vi se. Känns det lite bättre nu? Superbra.